Med hjälp av System Center Configuration Manager så kan man naturligtvis göra massor med saker. En av de sakerna man kan göra är operativsystemsutrullningar, och precis det kommer den här filmen att handla om. Jag heter Mikael Lyström, jobbar som konsult på Trusec. Hej, jag tänkte vi skulle titta lite grann på utrullning av operativsystem med hjälp av System Center Configuration Manager 2012 servicepaket. Och vad är roligare än att titta på demo? Så vi tar och växlar över till demo på en gång. Och då finns det flera saker vi ska tänka på. För det första finns det två olika sätt att göra det här på. Det ena är att man använder Configuration Manager som den är. Och det andra är att man integrerar med Microsoft Deployment Toolkit. Själv föredrar jag att integrera, därför då får jag nämligen väldigt mycket dynamik och väldigt mycket automatik som jag annars måste skapa, alternativt ha som statisk information. Och den där integrationen, den är inte speciellt komplicerad. Det innebär att man på sin System Center Configuration Manager server helt sonika tar och installerar Microsoft Deployment Toolkit, och därefter så väljer man att just integrera. Och den där integrationen, den går till så här, att man går till Configuration Manager Integration, och sen så tar man helt enkelt och väljer att installera, och man trycker på Next och Finish, och därefter så är det klart. Det här är redan gjort, så därför behöver vi inte göra det. Och när man har gjort den här integrationen, ja, händer det så mycket egentligen? Ja, lite grann. Om man till exempel går till Software Library, Operating System och Boot Images, så ser man att det finns nu en knapp som heter Create Boot Images för MDT. Går man till Task Sequence så kan man se att man kan skapa två olika, nämligen vanliga Task Sequences och MDT Task Sequences. Och det jag tänkte vi skulle göra nu, det är helt enkelt att gå igenom skapandet och hela kalaset. Men en sak vi behöver ha när vi rullar ut till fysiska maskiner, det är drivrutiner. Så vi ska börja med att importera drivrutiner. Och då går man till drivers-noden och sen tar man höger musknapp och så väljer man import driver. Att skapa foldrar är inte längre någon större idé, därför att man måste i alla fall importera allting i roten. Det är bättre att importera dem i roten och sen tagga dem istället. Och så pekar man till den resursen man har dem liggande på. I det här fallet så ligger de på min CM-server. OSD, och sen så har vi driver source. Där ligger de, och här ligger alla mina drivrutiner. Och då ser ni att de är för HP EliteBook 8560W. Så jag tar helt enkelt och går in hit, och så ser vi att där har vi mappen. Jag ska sno namnet helt enkelt. Så där. Och så vill vi assigna här till en kategori, och så har vi kategorin, och så gör vi så där och kallar den för just den där. Och sen så är vi dessutom lite smarta, så kallar vi den för Windows 8 HP EliteBook 8560VX64. Så där. Då har vi fått dem där. Tar vi next. Next. Och sen så tar vi ett paket, och då skapar vi ett nytt paket. Och faktum är att det här paketet, det heter precis samma sak, nämligen Windows 8 streck HP EliteBook 8560 streck X64. Och då lägger vi det på nästan samma ställe, åtminstone på samma server. CSM sources OSD. Och sen ska vi ha en liggande i driver packages. Sådär. Next. Behöver jag inkludera de här? Nej, det här är inte Windows PD-rutiner. Men hade det varit Windows PD-rutiner, vilket är egentligen ett annat paket, ja, då hade man kunnat tala om att de ska också skjutas in per automatik. I det här fallet så behöver jag inte göra det. Next. Och så tar man next, och så importerar vi alla rutiner. Sådär, klart och färdigt. Då har vi fått in drivrutinerna.
Okej, vi stänger den löken. Och då ser vi att de ligger här inne. Och det är egentligen inga konstigheter alls. De är allihopa disablade just nu. Då får man enabla innan man kan rulla ut dem naturligtvis. Då har vi fått in drivrutinerna. Vi ska skapa en sekvens också. Men jag har fuskat så jag har en sekvens. Men vi ska ändå gå igenom hur man skapar en sån. Och då är det viktigt att man väljer en MDT task sequence. Annars blir det väldigt svårt. Och så väljer vi en klient task sequence. Så kallar vi den för demo Windows 8x64. Next. Jag kan välja att joina in en domän. Och det väljer vi naturligtvis. corp.viamonstra.com. Och då har vi också ett konto som vi använder för det här. Och det är kontot via Monstra / cm_jd för dj, join domain. Lösenordet är naturligtvis password. Sådär. Vi behöver ha username och orgname via Monstra. Next. Den här kommer vi aldrig använda för capture. Next. Och sen så behöver man ha en boot image och då kan vi antingen skapa en. Men nu har jag den redan färdig så då bläddrar jag till den boot image som jag har. Och det är då en Windows PE image för just MDT. Det är därför den heter C10, det står för Zero Touch. Next. Vi behöver också ha ett Microsoft Deployment Toolkit. Antingen så anger man sökvägen till var det nya ska ligga. Eller så tar man ett som man redan har. Och då behöver vi ett Toolkit Package. Next. Vi behöver ha ett operativsystem. Och då kan man importera en. Eller så har man redan importerat en. Och då tar man den WIM-filen man skapade som en referensimage i LightTouch. Jag vill göra en ZeroTouch, det vill säga... Användarna får inte svara fråga eller får inte få svara på några frågor överhuvudtaget eller vill jag ha en user driven och då tycker jag att om man har provat det ena så ska man faktiskt ta och prova det andra. Det här med user driven installation är ganska intressant. Då får användaren upp en wizard. Även i det här fallet så kör vi en Zero Touch. Jag behöver ha ett existerande configuration manager klientpaket eller så skapar vi ett nytt. Jag måste ha ett USMT-paket för User State Migration. Det har jag redan ett. Så kan vi ta det. Och det heter naturligtvis USMT. Och så behöver vi ha ett inställningspaket. Det här innehåller custom-settings.ini plus unattend XML-filen. Och i det här fallet så kan jag faktiskt ta en som jag redan har. För jag har en custom Windows 8x64 färdig som ligger. Och den där custom-settings.ini är den som man sedan kan anpassa själva deployment-lösningen med. Vi behöver inte ha ett syspreppaket för den ska inte syspreppas och därefter så är den här kalaset klart. Och då har jag fått min lilla sekvens som då heter demo och vill jag nu hantera det här med drivrutiner på rätt sätt så går vi in i edit. Och med rätt sätt menar jag full kontroll, det vill säga jag styr hur den här lösningen ska fungera. Då kan man gå in på drivrutinshanteringen som vi har liggande under... där auto apply drivers, det här är plug and play och vill jag inte ha plug and play, nej då tar man väl helt enkelt och skapar en ny grupp istället som man kallar för driver och sen tar vi helt enkelt och stänger av det lilla paketet som då är automatiskt istället den där racken och istället så tar vi och lägger till någonting som kallas för drivers och så använder man apply driver package. Och med lite tur så har vi då ett driver package. Titta, där hade vi ett driver package. Och då är det det där driver package vi ska ha. Så gör vi en copy, namn. Och så sätter vi helt enkelt ett villkor på det här paketet. Och då kan vi göra det enkelt för så. Så om task-sekvensvariabeln modell är equals i det här fallet. Exakt det där. Här finns det massor med olika sätt att göra det på. Man skulle kunna använda VMI-frågor, man kan använda modell. En del använder modell alias-skript och då använder man de funktionerna istället. Men i grund och botten så är det ett villkor för att den här ska installeras och inte så mycket annat. Och med det här så är det klart i huvudsak, är det jag får säga. Det här paketet måste sedan rullas ut och det kan man naturligtvis göra genom deploy och definiera var det ska ligga någonstans. Och då kan man skjuta ut det till exempel till All Unknown Computer som man använder det. Eller till en specifik collection om man vill göra det.
Man har också möjligheten naturligtvis att distribuera content, vilket måste göras till distributionspunkten, annars blir det väldigt svårt att få det här att funka. Här är redan en färdig sån här liten sekvens, och det finns några saker att tänka på. Oj, när det gäller den här sekvensen. Och då har vi en av dem som är det här som är så fint för variabel för drive letter. Den här är fel från början, så den här måste faktiskt växlas från false till true, annars kommer det inte funka. Eller rättare sagt, det kommer att hamna på e-kolon. Apply network settings är inte så märkvärdigt, men om det inte finns ett domän OU så är det väldigt svårt att göra en dynamisk uppdatering på det från början. När det gäller apply windows settings så är det från början så att man har enable det lokala administratörslösenordet, fast lösenordet är blankt från början, så här bör man naturligtvis fylla i ett lösenord. Eller så ska man köra med att stänga av lösenordet, då kan det dock bli lite bökigt att just felsöka. När man använder refresh så kommer man också refresh-scenariot, så kommer man att återläsa data. Och där har man någonting som heter connect to state store och release state store, och för att det ska funka i realiteten så måste man också göra en request state store, annars blir det lämligt svårt att göra en connect till den, och man måste också lägga till release state store. Det här brukar vara de här små buggarna som behöver fixas, men det är egentligen de sakerna man behöver greja till i sin sekvens innan den fungerar faktiskt helt bekymmerslöst. I övrigt så ändrar man speciellt mycket de här sakerna. Det är en del som brukar säga så här, men den gör två stycken formateringar och den gör massor med saker. Om jag stänger av den går den fortare. Nej, det gör det inte. Men däremot så kommer det inte fungera överhuvudtaget istället. Så om vi tar och plockar upp en blank maskin som vi har liggande här någonstans. Kan vi ha den lilla blanka maskinen? Titta! Där har vi en blank fin maskin. Så tar vi och startar upp den här, och då väljer vi att göra det på PXE. Och så trycker vi på F12. Och under lite tur och lite förutsättningar och sådana saker så kommer den här att sen naturligtvis fråga vilken sekvens jag vill köra på den. Jag ska bara ta och flytta upp den här så att ni kan också se. Så här. Och så ser man att den botar. Och det finns naturligtvis massor med problem relaterade till misskonfigurerade Pixie-servrar och annat. Men i grund och botten har man väl fått den infrastrukturen som man behöver ha för att klara av att göra OSD. Det vill säga CM installerat, software distribution funkar, Pixie-servrarna är uppe och allting är rätt konfigurerat. Då rullar det här på väldigt bra. Och då ser vi att den initialiserar och sen kommer vi försöka ansluta till våran CM-server för att kolla vilka policies som vi har rätten att köra. Och det kan bero på ifall jag använder till exempel en koppling till just den här MAC-adressen eller vad det nu är för någonting. Det kan vara så att just den här deployment-processen bara går att köra på Pixieboot eller bara går att köra till media. Det är helt enkelt beroende på lite grann hur man har distribuerat ut just den här policyn. Så då fick vi upp frågan om lösenord, för att jag har nämligen lösenordsskyddat det här mediet. Och då är det väldigt bra om man skriver in rätt lösenord också. Och så plockar den policies från den här datorn, och då ser vi att den här policyn som jag skapade förut, sekvensen custom witness 8x64, är den som jag får välja på. Så trycker jag på next, och därefter så kommer de kontrollera att allting finns och att allting ska finnas på rätt plats, och därefter börjar den installera. Den här kommer att få ett random namn nu, men skulle jag vilja ge den här rätt namn så hade jag naturligtvis kunnat gått in och antingen kört UDI, eller så kunde jag gått in i mitt lilla paket i Sources, och så hade jag under OSD mitt settingspaket, och där låg Custom Windows 8x64, gått in i Custom Settings.ini och till exempel lagt in villkoret för, är det den här MAC-adressen, då ska den minsann ha följande namn, till exempel så här kunde vi ha gjort.
Så, och så sätter vi upp MAC-adressen 00 15 01 02 03 04, och så hade vi sagt att till exempel OSD computer name är lika med, inte alls, men det är lika med PC 001, för då hade Gather-processen som vi har tillsammans med MDT läst in det här och satt det här datornamnet helt enkelt. Så, klara! Tack för idag.